3249 bestäm i' plus, nej, ibis plus i' plus i om i är lika med i upphöjt till 2x. Det tar vi väl. Så vi har i är lika med i upphöjt till 2x. Så i', i, nej, 2 i upphöjt till 2x, den går ner. Så ibis är, den går ner också. Så 2 gånger 2 är 4 i upphöjt till 2x. Så i', ibis, förlåt, plus i' plus i är lika med 4 i upphöjt till 2x. Är därmed 2 i upphöjt till 2x. Är därmed i upphöjt till 2x. Så vi har 4 där, vi har 2 där, vi har 1 där. Så har vi 7 i upphöjt till 2x.